Om jag inte fattar då säger jag. Det är vissa, ibland är det vissa ord jag inte fattar. Det känns jättebra. Det gick väldigt snabbt när det väl hände. Så jag är glad, att jag är här. Det har bara varit fotboll när jag växte upp. Vi har bara spelat fotboll hela tiden. Det har bara varit fotboll. Jag har två syskon, de spelar också fotboll. Sen jag kom hit när det var soligt och jag har hört att det kommer inte vara så mycket kanske. Mycket mer regn. Men nej, det ser jättefint ut. Det är en fin anläggning. Så, bra förutsättningar, bara fortsätta. Fortsätta träna på och bli så bra som möjligt. Jag tror det kan vara bra. Viktigt att spela i min ålder. Så jag ser bara fram emot att komma ut och visa upp mig. Förmodligen, förhoppningsvis hjälpa laget också. Så jag ser fram emot det.